6211 defin Anja definir hundsmäng den till funktionen. Så definir hundsmäng A. Har vi f av x är lika med n genom x, 1 genom x. Då pratar vi om vad kan vi få, vilka värden på x som vi kan sätta in så att vi får ett svar. Och då har vi, om vi provar 1 dividerat med negativ 5 till exempel. Det går bra. 1 dividerat med 0. Vad tror ni? Nej. Och sen 1 dividerat med 10. Ja. Så det går i negativ och positiv, men det går inte med 0. Därför att om ni dividerar 1 dividerat med 0, det går inte. Så svarar vi alla x utom när x är lika med 0. Okej? B. Så har vi f av x är lika med x upphöjt till 3. Kan jag få negativ 3 till exempel upphöjt till 3? Kan jag få svar? Ja. Är 0 upphöjt till 3? Kan jag få svar? Ja. 3 upphöjt till 3? Kan jag få svar? Ja. Så alla x.